Hej Jesper, hur är det? Man märker att vad är för datum idag? Det är 7 mars eller någonting. Jag har hört att det är jättekallt i Sverige och inte av alls. Jag har varit i parken och suttit här ett tag och nu ska jag fota på påskliljorna som har kommit. Jag vet inte vilket datum påsk är. Det är min mammas födelsedag snart och jag har alltid gett henne påskliljor. Det är så hon sa att jag gillar inte påsk. Så i år får jag väl skicka några rosor eller någonting till mamma. Hennes födelsedag. Eller fråga vad hon gillar för blommor. Vilka är era favoritblommor? Min favoritblomma är tulpan och liljekonvalj. Ha det så bra!